så hör man inte sonen. Och där försvann han igång. Och han kommer genast med montren. Och mm. Det är fantastiskt. Mm. Här kommer han. Och där kommer han igen. Mm. Nej, det är så spännande detta. Det är fantastiskt. Och blodrypande. Och vilka. Vilka tänder, vilka tänder. Vilka högt det. Mm. Mumlan. Gösta. Vad är det där? Hörra. Jag kom. Ja, jag håller. Oh. Vänta. Äntligen. Ja. Äntligen. Lägg på locket. Oj. Ja. Lägg på locket. Oj. Hur är det? Oj. Hur är det? Alltså det. Va? Nej men. Välkommen tillbaka. Sitt på locket. Sitt på locket, det är lika bra. Så vi håller det alltså. Har du varit där en hel vecka? Du tror mig inte när jag säger det. Jo visst. Det var något. Ja, det var otroligt. Jag är. Där nere. Jag har aldrig varit med om något liknande. Berätta, berätta. Nej men alltså jag. Du. Ja. Vad var det? Det började med. Jag skulle ju bara kolla. Jag skulle bara titta va. Ja. Så klättrade jag ner försiktigt. Jag hängde liksom så här lite hjälplöst nyfiken som man säger. Och så kände jag att jag började glida neråt. Jo men du vet, det är ju liksom halt på väggarna. Så gled jag neråt. Och jag föll med. Ja det var så fort kan man inte falla faktiskt. Jag kände att jag sögs neråt. Och så kom jag ner, det var alldeles vått va. Det var som, jo det var som gelé. Jag kom ner, så här damp jag ner va. Jag kände, jag låg där. Och så började jag simma. Jag tänkte, jag började kråla. Jag la mig, jag simmade ryggsim så här. Men nu, jag säger som det är, nu var jag rädd. Jag var rädd, jag nådde kanten. Jag kände så här, här var en fuktig mur bakom mig. Så hörde jag små röster där framme. Jo, fast de simmade inte så fort. Det var trögt, jag hade fastnat min foten lite. Jag sög mig upp mot kanten. Nu var jag så rädd så att jag var nästan gråten när jag berättar om det själv. Nu blir jag check igen. Ja. Jag var uppe vid kanterna. Jag hörde de små rösterna och tänkte jag måste undan. Jag måste undan innan de kommer för det är bergets kuberna. Ja, men du måste förklara ordentligt hur det var. Shh. De kanske hör oss. Jo, nej då. Det var så här. Tyst. Det var nämligen så här. Jag anade de små. De satt där borta va. Vilka då? Kuberna. De små, små kuberna. Det är det här lilla folkslaget med de tjocka kinderna och de små kropparna. Som antagligen ville ha tag i mig. Som hade känt att jag trillade ner. Och de tänkte, vem är det? Vilken jätte har rast. Men jag trängde mig. Jag kände att de kom närmare. Jag tänkte, här i goda råd, dyra tänkte jag. De sprang upp i en 16 spänn minst. Jag kryp undan. Tog undan så här. Hallå? Hörru! Jag kände att de var... Kom tillbaks nu då! Som en Gösta! Äntligen var jag där uppe. Lyckligt tittade jag ner. Vadå höra? Jag måste ju höra hur de var med dem där. Med vadå? Med de där kuberna. Kuberna, aj! Aj. Det var då jag kände det. Jag kände att det var någon som kring midjan liksom. Nej. Som jag blev, jo jag lovar. Titta. Åh, jag väntar ett tag. Så. Han brukar lugna ner sig när man kommer och kollar här kan ni se. Vad är det, ett snöre? Nej, detta är ju en av de här undervattensormarna som är så... Så, nu blir han mycket, mycket tystare. Så, Edith heter han förresten. Ett ovanligt ormnamn på en pojke. Så, Lund. Jag tror det var en... inte, är det en riktig tror orm? Inte du mig? Nej, jo, är det en riktig orm? Det är en riktig orm, han ska... Så lugn, jag lägger honom i fickan igen, man vet aldrig, man kan inte. Jo men du alltså, jag kände, jag hade klättrat upp högsta. Så stod de alla där, aj. Nej men nu är det någon bajsing igen va. Ja, men titta, oj, det är en farlig typ. Jo men här var han vet jag. Men den här fick jag tag i. Titta, ja, kom då ska ni få se. Titta, han är faktiskt väldigt gullig, titta. Så ja, lugn. Närulven är det här. Du ska få mat snart. Han blir mycket lugnare när han får mat. Hittar du honom där nere? Ja, men du. Är det sant? Det är sant. Men nu börjar det bli farligt va? För att jag kände att det var någon som tog tag i mitt ben och drog mig neråt. Jag hade inte en chans. Jag förstår nog. Alltså nu var jag så rädd vet du. Jag var så rädd nu. Ja. Men jag tänkte, om jag går undan fort va? Nu hade de bergs blivit 1000. Eller 10. Ja, en miljon. Hur såg det ut? Vadå, där nere? Ja. Det var så mörkt, jag såg nästan ingenting. Var det mörkt? Ja, jag
Jag trevade mig fram i mörknet. Du vet, jag hittade en ny gång. Jag tänkte jag måste smita. Så kröp jag iväg så här. Ja. Alltså, nej, så var jag framme. Det var galler där. Va? Jag kunde liksom inte komma ut någonstans. Och jag tänkte, nu är de ganska nära. Och jag visste inte om de var mina vänner eller inte. Så jag var väldigt rädd faktiskt. Men jag tänkte, jag får smita tillbaka. Jag smet tillbaka. Lyckades lura dem faktiskt. Och då hörde jag ett brus. Och det blev liksom svalare. Eller vad kan det vara? Då var det vattnet. Vattnet kom in. Och det ljusnade liksom. Jag tror att vattnet, väggen hade spruckit igenom grottorna. Och in välde vattnet. Och alla de här små kuberna, de lyftes upp på vattnet. Jo, det är sant. Det är faktiskt sant. Du måste ha några bevis. Och jag tänkte, detta är min räddning, tänkte jag. Jag kröp fram och sen så tog jag tog ett hopp. Oj. Om jag säger så, ungefär ja. På det här sättet. Jag räknar till 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 14. Så kom jag upp och då precis steg vattnet. Och så satt de där alla. Du, vilka figurer, har jag berättat om dem? De är så märkliga. De är väl ungefär så här stora. Så små, kan man kanske säga. Jag tror du hittar på. Jo, de lär komma från Småland faktiskt. Det är därför de är så små, tror jag. Hitta det är sant på, att, nej, de är så små. Det är faktiskt sant att de hur är det. Hur ska jag kunna tro på det här? De spelar till exempel orkester, va? Och det var en kille, han hade det största munspelet och han skulle spela för mig. Men han sa, jag orkar inte bära munspelet längre. Så fick jag det munspelet. Jag fick det munspelet av honom och det var det största han hade. Nu ska du få se alltså. Här. Du, det här skulle du verkligen skriva ner, ja. Tycker jag. Jag har tänkt att göra det också, men då måste jag ju ha papper, vet du. Och jag har börjat göra papper nu. Jag håller på att göra pappersmassa. Dasspapper! Dasspapper som man kan skriva på. Så. Det här är pappersfabriken. Och här, utanför fabriken, låg det en massa tidningsbuntar i stora högar. Det såg väldigt skräpigt ut. Men nu ska ni få se hur det faktiskt kan bli toalettpapper av de här gamla tidningarna. Den här lastaren tar och bär iväg alla tidningarna och skälper över dem i en ränna här. I den här rännan, här är den rännan, åker tidningarna in i fabriken. Den här mannen tar bort alla snören och ståltrådar som är knutna kring buntarna. Så åker tidningarna ner i en kvarn där de mals till mos. Så kommer de ner hit och det här kallas för en blötningstrumma eftersom man blöter pappret. Det vill säga man sätter till vatten och en del andra vätskor så att det blir en sån här härlig gegga. Det kallas för massa. Ni ser hur väldigt grå och tråkig den här geggan ser ut. Och det beror bland annat på att alla bokstäverna, trycksvärtan, sitter kvar. De måste tvättas bort. Därför häller de massan i såna här badkar och skrapar bort skummet med spadar som går runt. Det är där i skummet trycksvärtan finns, nämligen. Här rinner smutsen ner och bort. Sen torkas en del av badvattnet bort på den här trumman så att massan blir lite tjockare igen. Efter det späder man ut massan en gång till så den blir jättetunn när den rinner ut på den här metallduken. Men nu gäller det att ta bort vattnet för sista gången så att massan blir så torr som papper.
Här slickas massan upp på en rulle. Och så vandrar den igenom alla de här apparaterna. Och här pressas vattnet ut mellan två rullar. Där inne. Och så till sist så slickas massan upp på den här väldiga torktrumman som är alldeles varm. Och nu finns det inget vatten kvar. Här ramlade färdiga pappret av torktrumman. Och rullas upp på jättestora rullar. Men så här stora rullar kan vi inte ha hemma på toaletterna. Därför snurrar de upp pappret på mindre rullar. Här kommer hylsorna farande. Det är de man brukar kunna göra roliga dockor och annat av hemma när pappret har tagit slut. Men det är fortfarande för långa rullar. Nu måste man hugga itu dem i små lagom bitar. Och du gör den här vassa kniven. Jaha, och så är toalettpappersrullen färdig. I den här fabriken gör man så många rullar varje dag att alla människor som bor i Stockholm skulle kunna få var sin rulle om de ville. Det var det största munspel som de hade. Det fick jag som minne. Men berättade jag om deras tänder? Det är faktiskt rätt underligt. De har inte vanliga tänder som vi har, utan de har satt in, jag kommer ihåg en, han hade en sån här speltärning här istället för tänder. Han har satt in en massa praktiska grejer, sån där vit tärning man kan spela med. Och så hade han en korkskruv och fällkniv hade en. I tänder? Ja, en hade en hel kortlek här som de satt och spelade med, så här mycket underligare, fast ganska kul. Nu tror inte jag på, nej. Vet du varför jag var där? Men jag lyckades, jag hade nämligen med mig den förtrollade senapen. Det här låter ju inte klokt. Nej. Ja, det låter faktiskt som en saga. Ja, nej men saga. Ja. Så, jag glömmer ju Anders, det får vi ju inte göra. Nej. Kom, jag ska berätta om Anders, kom. Jo, Anders. Oj, oj, oj. Han har varit med om jätteläbbiga grejer. Det är en hemskt stor hund som springer efter Anders. Den är jättestor, lika stor som en bil. Den har hjul också. Det är en hund som är en bil, eller det är en bil med ett hundansikte. Och Anders springer och springer och springer. Men så snubblar han på en sten och ramlar mitt i en stor vattenpuss och han blir våt överallt. Och precis då kommer Svante och står där och skrattar. Då vaknar Anders. Och han ligger i sin säng och det är vått och kallt och äckligt.
och mörkt och vått. Man ser inte en människa. Inte Svante heller. Anders är våt. Usch, ensam hela världen. Mamma, säger han. Mamma. Han sätter sig upp och tittar. Det är alldeles mörkt och tyst. Men han kan höra mamma och pappa andas. De ligger borta i den stora sängen. Det är jättevarmt och mjukt borta i den sängen. Det vet Anders, för han brukar gå dit när han vaknar på natten och inte vill vara ensam. Anders tycker om att ligga trångt med någon. Han kan gå dit utan att lampan är tänd. Han kan gå dit nästan utan att titta alls. För han har gått den vägen så många gånger, så han kan den utan till. Det är mamma som ligger ytterst. Vad skönt det är att krypa ner under täcket. Och det är så varmt och torrt. Fast pyjamasen är fortfarande våt sen han ramlade i vattenpussen. Det känner mamma också. Därför vaknar hon och mumlar. Jasså, är det du, Anders? Men vad våt du är. Anders nickar bara. Han är så trött så han orkar inte svara. Han sover nästan. Men Anders, säger mamma och puffar lite på honom. Du kan inte somna än, vi måste ta av dig och sätta på den torr pyjamas. Så jobbigt det är. När mamma sätter upp Anders som om han var en stor docka. Och tar av honom alla kläderna och det blir läskigt kallt. Då blir man vaken. Och Anders sitter vaken i mammas och pappas säng. Den lilla lampan är tänd. Och Anders kommer inte längre ihåg den stora hunden med bilhjulen och vattenpussen. Istället förstår han att han har kissat på sig när han sov. Det var väldigt länge sedan han gjorde det. Det är bara bebisar som kissar i sängen. Svante kommer att skratta om han får veta att Anders kissat på sig. När Anders tänker på det börjar han gråta lite. Men Anders, säger pappa och vaknar. Vad är det, Anders? Varför gråter du? Och Svante bara skrattar. Säger Anders och gråter mera. Varför skrattar han? Säger pappa. För han vet ju ingenting. Han har ju sovit hela tiden. Nej, men inte ska vi berätta det här för Svante. Säger mamma. När de kommer med den nya pyjamasen. Åh, det är så skönt att få torr jacka och torra byxor. Så att Anders bryr sig inte om att gråta längre. Åh, säger pappa, i så fall så har Svante ingenting att säga. Han kissade i sängen ofta när han var 5 år. Ja, det händer nog när man är en 6-8 år också. Anders fnissar till. Svante också. Han som är så stor. Det gör alla barn ibland, säger mamma. Men det gör väl ingenting? Kom nu, Anders, så sover vi igen. Och så släcker hon lampan. Och nu ligger Anders emellan mamma och pappa. Han ligger som i ett bo, i ett torrt och varmt bo. Där alla sover nära varann. Hur då? Hur såg de ut? Ja, när de inte jagade mig alltså. Ja, de var liksom så lite stora. Ungefär något sådär. Ja, det var liksom... Ja. Vi tittar efter! Jag kan... Ja. Kom. Ska se om de är där nu. Vakta. Ja. Nej, men jag har munspelet. Jag kan spela så kommer. Vissla lite på dem. Fett, bonjour! Rien de ma pluie. Nej, vi verkar...
Vad skön, nu är det ingen där faktiskt. Vad härligt. Titta, jag kan... Nej, nej, jag vågar inte. Gå inte ner dit igen. Nej. Du, hur klarar du dig egentligen undan allt det här? Ja, men jag... Hur kom du tillbaka? Ja, men jag hade ju den magiska senapen, det snackar ju. Ja, men den magiska senapen, den har jag inte visat vad den magiska senapen. Nej. Den har jag här. Det måste jag ska... Ja. Oh, hej. Nej, men jag har ju pratat om det. Var är det? Men jag har den magiska. Var det där en riktig orm? Ja, det är min. Ja, det här är en riktig. Det är en sån här, se så. Det är en alldeles riktig plastorm. Så, snart ska du få senap. Den käkar nämligen senap. Det är en senap? Ja, visst, det är en senapsorm. Titta på senapen. Är den magisk? Här! Det här är den magiska senapen. Den heter bajs på kuberspråk. Ja, men det är kuberspråket. Här i Sverige kallas den för luma. Tror jag. Men jag ska se. Är den magisk som man smakar? Det är här var den som räddade mig. Blir man förvandlad när man smakar på den? Ja, jag vet inte, jag kan inte öppna den. Här är den magiska senapen. Med sin lilla, också lilla korven i. Det är en sån här senapsål. Nej, jag har pratat om det här. Ska vara ner, du kommer att få senap sen. Han är väldigt snäll. Va? Nej, men jag har ju... Ja, jag blir arg. Där är du den där nere. Ja, jag var ju på jakt efter den magiska... Ja, vadå? Va? Ja, sen har jag... Ja, det har jag pratat om, sen blir det det. Ni sa, nästa lördag, ni kan väl komma nästa lördag, allvarligt talat. Kom det, nästa lördag. Gösta! Ja? Berätta inte mera såna här läskiga historier då. Nej. Aldrig mer. Men du trodde att det var sant alltihop, va? Du trodde att det var sant alltihop? Trodde alltihop. För då? Oh, vänta, det kanske är trodde väl inte jag att det här var sant? Ja. Var det sant? Ja, nästan sant. Titta. Här har jag en. Thank you.